börjar gå riktigt bra. Då kan vi baka större tal. Hur då? Jo, vi räknar uppifrån och ner. Jaha! Visst, och då ska vi först räkna de ensamma kakorna. Och sen de hela raderna. Okej! Tryck på mig om du vill ha hjälp. Försök nu. 9. Bra jobbat. 2 plus 2. Plus 12. Tryck på mig om du vill ha hjälp. 33. Otroligt. 3 plus 20. Tjugofem plus 7. Tryck på mig om du vill ha hjälp. 32. Krispigt. 3 plus 29. 29. Nu fick du en ny hel rad. Och hur många ensamma kakor finns på plåten? Hur många hela rader ligger på plåten? 32. Kungligt. 7 plus 33. Tryck på mig om du vill ha hjälp. Så här gör man. Tryck på mig om du vill ha mer hjälp. Hur många ensamma kakor ligger på plåten? 9. Krispigt.